Välkommen till min lilla lya. Idag är det fredag den 30 oktober. Och jag ska börja på att spela in lite Ruben Nilsson. Det är så att han gick bort 1971. Och det är alltså 50 år nästa år. Och då ska vi bröderna på Arbikoll köra en Ruben Nilsson-konsert. Nu så ska jag rita hem till you ett litet lättet brev för att tala om hur väl jag mår. Men det är rätt länge sedan you see som jag med penna skrev, så jag hoppas att you understand förstår. Många dagar har jag flytt sedan dess jag får från Sweden. Lover you nu, my little friend. Och fastän du mig bedrog och skämde bort mig med en annan, ska jag älska dig into my bitter end. Det var sorgligt som jag hörde att en fest man gick på hel, och han blev killad ut av en pistol. För han kom i bråk med Degos när jag gick i land ikväll. Så går det till i staden Liverpool. Därför tänkte jag som så att när det gamla nu glömt, att jag skulle ta och fråga dig och be om du tog och reste hit för det drömmen som jag drömt, och för resten kan du ta din unge med. Jag är frisk och kryt i hälsan och jag har det ganska bra. Utan skryt jag och rätt så rik. För jag känner ganska värmat med Dali varje dag upp på Varne Jonssons factoryfabrik. Men nu slutar jag och hoppas att du tar och skriver hit fortast möjligt då adressen min du nu. Mr. Charles P. Andersen, 604B, Main Street, Person City, Indiana, USA. Ja, Ruben Nilsson med Amerikabrevet. Tack för idag.